Jag tänkte bara säga, jag hämtar barn på förskolan här nu. Grattis på födelsedagen. Det är nya. Vi fyller varje år samma dag. Och det är bara värre och värre. Nu är det en uppförsbacke här. Jag cyklar med en fin båtcykel här. Och den har du sett. Och jag gratulerar till en bra, bättre avrinning av avloppet. Och en god jul. Och så hörs vi vidare. Stort grattis på din dag idag. Tjena.